Tjenare och välkomna till en ny vlogg. Jag är redo påklädd för att ta mig in till centrum. Och jag kan bli lite second hand, så jag tänkte att ni ska få följa med. Jag tänkte faktiskt ta bussen, men hela Skånetrafiken-appen bara så här buggade ur. Jag skulle betala för biljetten. Och så kom jag till Swish, men den kom aldrig upp i Swish-appen. Och sen oavsett hur många gånger jag så här stängde av Swish-appen och Skånetrafiken-appen och startade den igen, så bara Skånetrafiken-appen bara fortsatte bugga. Så Sebbe bara, varför tar du inte bara bilen? Ska vi se om jag hittar dit. Butiken som jag besöker idag är PMUs secondhandbutik som ligger på Gåsebäcksvägen 10 i Helsingborg. Jag brukar alltid kolla igenom tygavdelningen först, för att jag är alltid på jakt efter olika sorters tyger som jag kan sy om. Jag hittade en lampa på lampavdelningen som jag tänkte skulle vara perfekt till mitt skrivbord, för jag behöver verkligen en lampa där. Men jag vågade inte köpa denna, för man kunde inte kolla om den fungerade eller inte. Och jag vill inte köpa en sån lampa. Jag går alltid en runda bland väskor och skor för att se om det är någonting som jag tycker om. Som vanligt så kan jag ju inte låta bli att kolla bland alla inredningsgrejer. Och här var så mycket fina saker, men inte direkt någonting som jag behöver. En sån här vitlöksgrej har jag velat ha skitlänge, men tyvärr så var den här sönder. Alltså det är så tråkigt när man så här hittar någonting och tror att äntligen, men så är det inte helt. Är det bara jag som älskar så här grejer som är formade som frukter? Jag orkade inte kolla igenom hela klädavdelningen, men jag kollade lite på jackor. Jag ska visa vad jag faktiskt hittade. Lite tur på tygfronten. Det första är den här lite så här tjock duk. Väldigt stor också. Och sen den här var ännu finare, för att det här materialet är så himla mjukt och härligt. Och också något så här fint mönster. Jag tror faktiskt att det är den här som jag kanske vill använda. Men jag måste ju tvätta de här först innan jag börjar använda dem. De kostar 45 kronor, så det var ju faktiskt ett bra pris också. Alltså det var på väg att jag inte kom hem. Så här, den vägen jag körde dit, de stängde av den, så när jag skulle köra ut, jag bara, jaha, hur kommer jag härifrån? Så jag fick köra i massa återvändsgränder, och kanske körde på något ställe där man kanske inte skulle köra med bilen, jag vet inte riktigt, men till slut så kom jag ut. Det är därför jag inte riktigt så tycker om att köra, om man ska så här, i centrum i Helsingborg, för att de håller typ på att bygga om överallt och man vet aldrig vad som väntar en. Vi behöver ju vänta lite på tyget, för det ska ju tvättas för, sen måste det torka. Jag tänker att jag ska köra det i torktumlaren så att det går lite snabbare. Men jag behöver ju skriva ut mönstret. Jag har nämligen hittat ett mönster och en YouTube-tutorial på den här blusen som jag tänkt sy. Jag tänker det är perfekt, för att det här blir faktiskt det första plagget jag syr. Så ju, alltså jag är ju nybörjare. Det jag har sytt innan är liksom så här syslöjden. Så jag tyckte det var skönt att liksom så att jag kan ha både en video där jag ser exakt hur man gör, plus då ett mönster som är till videon. Så lättare att hänga med. Och jag kommer självklart att länka den här videon som jag använder i beskrivningen. Så jag tycker det är så spännande med skrivmaskinen. Så den högen där är liksom själva toppen, och sen den högen där är armarna. Så vi börjar med att försöka bygga ihop toppen så att det liksom är rätt. Jag tänker att jag bara så här lägger ut den så som det ska se ut, och sen så klipper jag den efteråt. Jag är lite osäker på vilken storlek jag ska göra. Och det känns också som att jag borde ha skrivit ut den i färg, för då hade det varit lättare att se. Men, det blir säkert bra. Så här ser den ut. Och så såg jag att man skulle så här klippa bort, alltså typ som här. Man ska klippa bort det här och där, och sen liksom tejpa ihop det så. Alltså jag är typ nervös. Jag hoppas verkligen... Nej, snälla Selma, inte gå på mina papper. Nej, men jag hoppas verkligen att det här blir bra.
Jag vill, alltså, jag vill inte såhär förstöra tyget heller ju. Så jag blir, jag skulle vika det innan jag började klippa så att det blir rakt. För göra det med de andra. Nej men, ja, alltså jag vill inte förstöra tyget liksom. Så jag vill ju att det ska bli bra från början. Nej! Okej, lek med det då. Om jag så här viker den. Precis då. Okej, nej. Jag tror inte det är mycket bättre. För jag tror inte jag kommer lyckas vika den så himla rakt ändå. Så det är nog bara bättre att bara försöka klippa rakt faktiskt. Det här är inte så lätt att göra med sedman ska jag säga. Sedman, nu går bort därifrån. Okej. Nu ska jag tejpa ihop den här. Så att det blir rätt. Lättare sagt än gjort. Nej! Okej, jag kanske bara ska klippa ena sidan. Så är det nog lättare att tejpa ihop det. Faktiskt. Fan vad pilligt och jobbigt. För om jag bara klipper liksom på den ena. Så kan jag liksom lägga den biten över den delen som jag inte har klippt på det andra pappret. Alltså så här. Att jag har klippt den här, men inte där. Och så bara jag lägger den så på och klistrar ihop. Nej, Emma. Det här är ingen leksak. Sluta! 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 Hon är jättejobbig. Hon kommer här och klöser på mina grejer. Lägg av! Lägg av! Lägg av! Buse! Buse! Jag behöver faktiskt inte hjälp med detta sen, men jag kan själv. Det blir väldigt mycket bättre om jag gör det utan din hjälp faktiskt. Nu ligger nu fanns mitt hår. Nu ligger de typ perfekt där. Ja men snälla så kommer nästa också. Vad jobbiga ni är. Okej. Nej, jag tror det är rätt. Men den ska ligga... Men Selma! Nej! Selma! Sluta! Jag har lyckats tejpa ihop alla och så har jag så här klippt bort överflödigt. Men nu så ska jag bara så här bestämma vilken storlek som jag ska klippa ut. På hemsidan som jag kollade så var det så här att man kan mäta bysten på vad som liksom blir bäst. Men om jag gör det så är till och med XL för litet för mig. Men när, om jag håller upp den liksom så här så liksom känns det här som att det blir jättestort. Men då, den här, det här säkert är L så här. Och om jag sätter det i mitten av mig där liksom en tröja sys ihop så är den här i mitten av min rygg. Och då om man foldar den över så blir det ju en hel. Så det borde vara en bra storlek. Så jag tror att jag kommer att klippa den på L. Och så hoppas jag att det blir bra. Jag tänkte först så här att jag inte skulle klippa utan att jag bara skulle så här behålla det som det var. Och sen så lägga ett papper över och måla. Men jag har liksom inget stort papper. Och jag vill inte sitta och klistra ihop massa små papper en gång till. Så jag bara gör så här. Och så hoppas jag att det här blir bra. Alltså jag tror att den kommer passa faktiskt. Men om det skulle vara så och jag bara vill göra om det så får jag bara skriva ut den nu. I värsta fall. Men jag tror faktiskt att det här blir bra. Positivt tänkande. Vi ska se om det är tårt, för jag satte det på så här sidan. För att det är lite ömtåligt tyg. Den här är ju inte tår. Den andra är typ tår. Om vi tar ut denna och så får den hänga på tork. Och så kör vi den här lite till. Så då startar den igen.
den här var typ lite tjockare tyg än den andra duken. Så jag tänker att den passar nog bättre till någon annan form av tröja. Jag har satt ett alarm på 30 minuter. Så ska jag kolla om den är torr då. Och så länge så ska jag fortsätta att virka på den här tröjan. Jag har än så länge, alltså jag är så säker, jag har inte gjort alls mycket på den här. Men ja, jag har virkat baksidan och så håller jag på med framsidan. Men jag började på den andra delen för skitlänge sedan. Typ i somras, för att jag tänkte att jag ska bli färdig med den i, alltså så här, gott om tid till när det liksom börjar bli kallt och jag kan ha lite, ja men så här, tjockare tröjor på mig. Men sen så har jag varit så himla seg med denna delen och liksom aldrig blivit färdig. Och sen så blir jag färdig med den. Och sen så håller jag ju på att spela in en tutorial på det jag gör. Och så var jag så seg och orkar typ inte filma, så då kunde jag inte börja på den andra delen. Så blev det liksom ingenting av det. Men nu har jag tagit tag i det här och håller på här. Så jag ska bli färdig med denna delen och sen nästa steg blir att sy ihop de här två bitarna. Och sen så ska jag virka armarna. Och sen är den faktiskt färdig. Jätteenkel. Och så det blir en short på det. Så en så här snabb tutorial på en minut. Så det får ni hålla utkik på min kanal. En sak som jag faktiskt ska göra med mönstret, det är att jag ska klippa av den här nederdelen, för att jag vill göra som det är i videon. Där det så här är kortare, alltså det är en kortare topp och så blir det typ så här peplumaktigt. Så jag ska klippa av den här, men jag sparar den. Så kan jag bara så här tejpa på den ifall jag skulle vilja sy en annan blus liksom, som är längre. Så är den liksom kortare. Och så var det den här biten som jag klippte av. Och jag gör det både på detta var bak. Och sen så är det samma sak fram. Så blir det lättare för mig att få ihop den här toppen. Så, två front. Jag ritar 1 centimeter utanför själva mönstret med en sån här krita. Det känns som det här kommer bli svårt att sy. Det här tyget är jättejobbigt. Kanske inte så smart som så första val på ett nybörjarprojekt. Men varför ska man göra det lätt för sig själv? Jag har fortfarande ingen tygsax. Så jag får klippa med en dålig kökssax. Men det får funka idag. Det funkar ju ändå ganska bra. Jag är lite så orolig att tyget inte riktigt ska räcka. Men vi får se. Jag hoppas det gör det. Jag tror nog jag kan få det att fungera. Men jag har klippt ut några delar nu. Här har vi armarna. Och sen här har vi, ska se, det här är baksidan. Sådär. Och så ni ser själva tyget, det är så här jätterörligt, så det är väldigt svårt att hantera. Det där är utsidan. Vi ska se. Och så ska jag lägga på framsidan här bara. Och så vi kan se hur det ser ut. Nej, fuck. Eller? Nej, men det var nog rätt ändå. Men nu så ska jag bara så här sy zigzag runt alla kanter på baksida, framsida och även på armarna. Jag blev precis färdig med alla kanterna här. Sebbe har slutat för dagen. Så perfekt paus nu för att äta lite middag.
Här har vi kvällsmaten. Det här är en... Kattspringa med bajs. Sluta. En typ gryta med kikärtor och linser. Lite tomatsås med massa kryddor och grejer. Och sen har jag faktiskt linspasta. Och sen så har jag lite så här kuverts till. Vi ser ju PH varje kväll när det går. Det är måndagar till onsdagar, va? Så kollar vi när vi äter och lite i soffan tills avsnittet är färdigt. Och då har vi våra fina myser med oss. Mm, katterna är väldigt tjena. Det är flera dagar nu de faktiskt har suttit med oss tillsammans i soffan och sånt. De behöver bara ropa på sig lite så kommer de. Ja. Sen man lägger sig direkt. Ja, för det är ofta så här, det är svårt att få båda två att ligga där samtidigt. För... de är lite avundsjuka på varandra. Men jag ska fortsätta på mitt lilla syprojekt nu. Och det som ska göras nu är att jag ska sy på framsidan på baksidan. Så här, som jag visar innan. Det här är framsidan och det är baksidan. Och så ska jag nåla här. Och så ska jag sy ihop där och där. Där och där. Nästa steg här är armarna. Nu ber jag om ursäkt att det är lite mörkt här, men ni vet hur det är. Det är mörkare tider. Jag behöver verkligen skaffa mig en lampa här på skrivbordet. Alltså det är så svårt att se. Alltså jag tror typ inte det är någon rät sida. Det är liksom... båda sidorna ser typ likadana ut. Jag tror typ den ena sidan är lite glansigare än den andra. Men man ska vika ihop armarna så här i alla fall. Så här på mitten. Och så ska man nåla och sy rakt över där. Nästa steg är att lägga armen så här, så att själva den här sömmen vi har gjort är i mitten. Det här är fan inte det lättaste alltså. Som sagt, det här tyget är inte ett nybörjartyg. Alltså min arm är inte alls så där lika fyrkantig typ. I don't know. Men man ska sy rakt över här med raksöm och sen ska man så här scruncha det. Så vi testar. Okej, då ska vi se om jag kan lyckas med det här. Att så dra det. What happened? Alltså det är jättesvårt att göra grejerna nu för alltså jag ser fan inte ett skit av det jag gör. Så jävla mörkt. Okej. Nu är den så här lite puffig. Nu ska vi sy fast armarna på den här. Alltså jag behöver gå bort här. Till lampan så jag faktiskt ser vad jag gör. Man ska vända den på rätt sida. Alltså, åh, det känns så spännande nu när det liksom så här börjar ta sig liksom. Och man ser att det faktiskt ändå börjar bli någonting. Så nu är den på rätt håll här. Och så ska vi ha armarna. Det är viktigt nu att jag håller koll på. Alltså att grejerna är på rätt håll och så här. Så att jag liksom inte ser fast någonting. Så att jag har så här rätt sida typ utåt och... ja, alltså, ja, ni vet. Alla sömmar ska vara inåt. Så nu ska vi vända på armarna. Så här. Och så ska man ta igenom armen. Genom armen. Och så ska man sätta fast. Nåla fast armen här. Och sen den sömmen som liksom... hur ska vi säga? Den sömmen som är här ska liksom sitta på sömmen i armen sådär. Så att de liksom sitter så och sen bara nåla jämnt runt dem. Så tror jag att det här blir mycket bra. Det har varit lite svårt att se ihop på vissa ställen. För på vissa ställen så har det så här varit
längre på ena sidan än på den andra. Men som sagt, alltså det här, det var inte snällt mot mig själv att börja med det här tyget. För att det är jättesvårt att hålla det här tyget på ett och samma plats liksom. Det är så himla hållt och bara åka omkring. Det lättaste hade väl varit att bara så här använda typ något vanligt bomullstyg. Som liksom inte flyttar sig så himla mycket. Men alltså nu när jag hittade det här idag så kände jag bara att jag måste göra någonting av det här tyget. För jag tyckte det var så himla fint. Och sen, alltså ibland, jag gillar att så här ta vatten över huvudet och liksom ge mig an ett alldeles för svårt projekt i början. För om man då klarar det så känner jag liksom så här, amen, om jag gjorde det på första försöket då kan jag fan se vad fan som helst sen. Det är lite mer uppmuntrande än om man så här har klarat av någonting skitenkelt. Då känner inte jag mig så självsäker. Det här blev inte bra. Jag ska visa er. Jag önskar att personen hade visat det i videon innan så att man visste. Det blir liksom jättebra här runt om, men här. Alltså jag skulle ju sytt sömmen där den sömmen var, för nu ser det ju jättekonstigt ut här. Ja, så jag måste ta upp det här. Alltså jag hatar så här tutorials där de liksom inte så här visar exakt hur man ska göra. För det här vet man ju liksom inte om man inte har sytt innan. Det vet man ju inte att man ska, alltså exakt hur man ska sätta fast sömmen. Det är ju liksom jättelogiskt att det blir så. Nu när jag såg att det blev så. Men det tänkte inte jag på innan jag gjorde det. Hur fan ska jag få loss det här? Jag tar ju liksom sönder mer själva hela duken än sömmen. För det här tyget är ju typ vävt. Tror ni jag hinner bli färdig idag? Målet är ju det. Men klockan är ju typ 8 nu. Jag vet inte riktigt. Okej, nu har jag fått upp ett hål här. Då är det kanske lättare. Så när jag nålar fast den nu igen så ska jag liksom nåla så att den sömmen kommer. Ja, att jag liksom syr på den sömmen som jag redan har. Om det make nonsense. Nu är det upp till bevis här. Okej, det där ser ju jävligt mycket bättre ut. Nu ser det liksom ut som det borde. Gud vad skönt att det löste sig. Jag blev lite panikslagen där faktiskt. Om jag ska vara helt ärlig. Då gör jag ju troligtvis aldrig det misstaget igen. För att det där såg för jävligt ut. Alltså jag har kollat på massa, alltså TikToks. Där folk visar hur man syr. Och jag har kollat på en del YouTube-videos. Bara så här för att liksom vänja mig vid hur det ser ut när man syr. Det är liksom så jag lär mig lättast. Det är att se hur andra gör. Och sen bara liksom härma det. Och när jag liksom har sett det många gånger och vet precis hur jag ska göra så brukar jag oftast kunna göra samma sak. Så det var typ så jag har förberett mig på att börja sy. För jag har ju liksom inte jättemycket kunskap direkt. Sen innan, det är liksom så här, som sagt, jag har sytt liksom på syslöjden. Men det är ju oss många år sedan. Och då sydde man ju inte direkt kläder. Jag tror typ så här, jag sydde en kjol eller någonting. Annars så var det inte direkt klädsömnad man höll på med. Så det här är ju faktiskt helt nytt för mig. Men jag är verkligen så himla inne på att sy nu, så det kommer nog bli lite fler klädesplagg faktiskt. Jag har beställt lite grejer. Vi får se när jag får hem det. Jag har beställt ett tyg och typ lite sax och lite såna här saker. Så jag tänker när jag får hem det så kan jag försöka mig på att sy ännu ett plagg. Så kan vi göra det i en vlogg också tillsammans. Det kan ju kanske vara kul att titta på. Okej, sanningens ögonblick. Ska vi se hur det blir på denna sidan då. Haha! Perfekt. Direkt. Så jävla skönt. Ska vi typ testa den? Om ni står där så ska jag bara ta på mig den här. Så ska vi testa och se.
Alltså det här ser bra ut. Det var ändå bra att jag valde att lita på min magkänsla och köra på el. Och inte gå efter måtten som stod där. För att om jag skulle gå efter måtten så skulle jag inte ens kunna ha Excel. För att då hade det varit för litet. Men det här känns ju ändå som en bra storlek. Och ändå liksom så här lite oversize. Men ja, här har vi framsteget än så länge. Så kör vi nästa steg. Det är armarna som vi ska fortsätta med. Det är lättast. Det är nog lättast om jag vänder den ut och in. Vi ska göra det liksom elastiska bandet. Som ska vara längst ner. Och då ska vi sy in 3 cm. Grejen är att det enda elastiska bandet som jag har. Det är ett sånt här tjockt. För jag köpte det här för att jag tänkte att jag skulle sy en kjol. Men sen så har jag liksom inte gjort det. För jag hade inte tid. Och sen. Nu när jag väl har haft tid till att sy. Så känns det inte så aktuellt att sy en kjol längre. Jag tänkte sy en så här lång vit volantkjol. Men jag tror jag sparar det till nästa år. När det börjar bli varmt igen. Men jag tänker att jag kan ju faktiskt klippa till den här. Jag vet dock inte typ hur. Alltså hur mycket ska jag ha. Jag tänker att jag klipper av här. Jag vet liksom inte hur himla ska den typ vara tajt när man. Många frågor. Fick inget svar i tutorialen. Så det här får vi liksom lösa lite själva. Och så ska jag klippa till det här gummibandet också. Så att det liksom är tillräckligt smalt. Jag tänker om jag viker in. Nej, saxen har fastnat i bara en miljard. Vi ska se här nu. Om jag viker in 3 cm, hur mycket är det? Ska vi se. Jävla dålig linjal, man ser inte ett skit. 3 cm, det är lite till. Det är alltså där mycket. Ska bara pinna den så att den blir där. Och så ska jag ju sy där, så jag vet inte. Om jag gör den typ. Jag klipper den där kanske. Alltså så här, jag klipper. Klipper i den så här. Får jag ju ett mindre band som mer passar det jag behöver. Det är därför man ska så här kolla på tutorialen innan och på saker man behöver innan man börjar. Det gjorde inte jag och därför har jag inte helt de rätta grejerna. Men det går att lösa. Det går att lösa. Det här var ändå ganska smart tänkt av mig, kan jag tycka. Det hade dock varit kris om jag inte hade något sånt här band alls. Banden är klara. Så där. Så har jag den här kvar. Jag tänker jag lägga tillbaka den här. Så. För jag har en plan på att det här andra tyget som jag har köpt. Att jag ska sy en sån här blus fast. Med det andra tyget. Jag vet inte helt om det går för det är ett lite tjockare tyg. Jag vet inte om det kommer funka med den här sortens blus. Vi får se. Jag ska pinna in hela vägen så här runt om på båda armarna. Så att jag kan sy en raksöm här sen. Förresten så får ni jättegärna ge tips om ni har tittat på någon tutorial så här som har varit jättehjälpsam. Någonting som ni har sytt så får ni jättegärna länka det i en kommentar här nere. Så att jag kan titta på det och kanske se om det är någonting som jag också vill sy. Ibland kan det vara lite svårt att hitta saker här på YouTube. För att YouTube går så jävla mycket på algoritmerna när man söker. Särskilt om man är inloggad och inte är inkognito. Så får man ju typ inte ens upp det man har sökt efter. Så ibland kan det vara svårt att hitta. Det man söker efter. Så ni får jättegärna, om ni har någon tutorial som ni har gillat, att länka det till mig här i kommentarerna. Eller om ni typ så här bara vill dela det för att hjälpa andra också som kanske också vill ha tips på någon video man kan följa med i så att man kan börja sy. Thank you.
Jag har letat som en galning efter såna här säkerhetsnålar eller vad det heter. Jag visste att jag hade såna för jag har använt dem när jag har virkat. Men jag kunde inte hitta dem. Jag hade lagt dem på ett jättedumt ställe. Men jag behöver i alla fall det för att sätta i banden. Och jag har lämnat liksom en öppning så här så jag inte suttit igen helt. Så jag ska ta i banden, så jag kommer sätta en säkerhetsnål så här. Så, stänga igen. Och så kommer jag använda den för att kunna trä den igenom så här. Så att jag faktiskt kan få igenom bandet genom den här lilla kanalen som jag har sytt. Annars är ju det väldigt svårt att lyckas med. Jag vet dock inte hur jag ska sy ihop dem. För att det visades inte alls tydligt i tutorialen. Så jag kände mig lite osäker där faktiskt. Fuck, nu gick den upp där inne. Alltså själva nålen. Det var ju inte bra. Okej, jag lyckades stänga den. Panik. Något jag måste göra också är att jag måste så här sy in mina såna här sovmössor. För att det är gummibandet som sitter så här liksom runt huvudet. Det blir så jävla slappt. Så det blir inte där. Så jag tappar liksom mina mössor i sömnen. Så jag måste så här sprätta upp det lite. Och liksom sy ihop gummibanden mer. Så att de sitter tajt här runt mitt huvud. Är jag inte framme snart? Kom igen. Kom igen. Okej. Här är öppningen. Så blir det så här. Jag tror också det blir ganska lagom för min arm. Jag hoppas det. När jag liksom syr ihop dem. Nu åkte den in här igen. Kom ut igen, kära lilla vän. Jag ska ta en av mina större sådana här säkerhetsnålar. Varför får jag nu inte upp? Så. Jag har fler. Och så ska jag bara sätta ihop de här två här. Så tänker jag att jag gör den andra armen också. Så behöver jag liksom inte så här springa här fram och tillbaka. Så att så fort jag ska göra någonting sånt här lite mer pilligare. Eller där jag verkligen behöver se. Så behöver jag gå hit bort här. Där jag har en bra lampa. Det börjar bli lite störigt att så springa här fram och tillbaka. Varenda gång jag ska göra någonting. Så jag tänker att jag förbereder det här helt. Så kan jag liksom sy färdigt allting när jag sitter vid symaskinen. Jag kommer att improvisera lite här nu när jag ska sy ihop det här. Men jag tror att det blir bra. Jag gör så att jag liksom syr rakt över några gånger så här. Bara rakt över bandet så här. Sen när jag den liksom så här har kommit in i tröjan så syr jag bara igen rakt över. Så att det inte är någon öppning mer. Så tror jag det blir bra. Se lite hur jag gör nu. För nästa steg är att göra liksom strapsen. Banden. Men alltså det är lite så här brist på tyg. Så vi typ så här egentligen. Åh gud, jag vet inte. Mäta ut och se om det är plats till liksom nedandelen. Det är verkligen brist på tyg. Så jag vill liksom inte så här ta typ tyg till banden på något dumt ställe. Egentligen. Jag behöver liksom de här, de jag klippte av, som ja, jag behöver ju använda dem till att sätta den där ruffeln längst ner. Fuck den där bak, vi kör bara den där fram och så ska jag göra typ hela vägen här med denna. Så tror jag att det blir bra. Så här liksom. Jag kommer använda hela biten här. Bara fylla i liksom 1 centimeter utanför här hela vägen. Så här. Ända bort dit. Och så får det vara liksom nedandelen. Håller jag mina kritor. Nej, inte nålarna. Det här blir ännu mer improvisering här. Men jag tror att det här blir bäst. Jag vill liksom ha tyg också till den här liksom liningen som ska vara runt själva alltså så här framsidan. Den vill jag också ha tyg till. Och sen känner jag liksom att jag kan typ kanske improvisera banden.
på ett sätt så att jag inte tar, för man ska egentligen ta så här 160 cm och sy ihop. Men jag tror kanske inte riktigt att jag har det. Men att jag kan få ihop det på annat sätt, för att jag har massa så här små bitar. Om jag syr dem liksom för sig själv, så tror jag nog att det kan bli bra. De här var faktiskt väldigt nice, de här kritorna. De köpte jag för ganska länge sedan när jag var på Stofostil. Någon gång, det måste ju vara typ i somras, när vi var i Malmö. Men de är väldigt enkla att använda. Alltså denna saxen funkar ändå bra att klippa mig i tyget. Så jag känner mig så här lite skammad att jag köpte en dyr sysax. För jag har sett massa så här YouTube-videos med så här, vad man verkligen behöver få sy. Och då har alla sagt det bara, du behöver en speciell sax, annars kommer du dö. Så jag bara, ja men då får jag väl köpa en sax för typ så 400 spänn. Och så har jag gjort det nu ju. Jag har inte fått hem den än dock. Men alltså, det går ju alldeles utmärkt att klippa med denna saxen faktiskt. Det kanske inte är så bra tjockare tyg dock. Jag kommer använda alltså de här ytterdelarna så här till att göra banden. Jag ska bara klippa här så. Så har jag hellre den här. Och sen så har jag även här lite kvar på den där. Och sen så har jag den här tygbiten kvar till att liksom klippa ut de här delarna till själva kragen typ. Och sen så har jag lagt den här biten jag har klippt ut till att göra den här ruffle-grejen. Längst ner så tror jag att jag får ihop det här. Så jag kommer fortsätta på banden. Så mina band kommer inte bli lika tjocka som i videon. Men så får det vara. Jag ska bara pinna ihop dem liksom. Och sy en raksum. Så jag bara viker dem på mitten och pinnar ihop. Så hoppas jag att det här ska fungera något sådär. Jag är bara lite orolig för man ska så här vända den ut och in och dra den igenom. Om den kanske är lite för smal för det. Nu kommer det bli lite mer improvisering här från min sida. För att, ja, jag gillar inte riktigt sättet som hon typ gör banden på. För hon gör så att hon så här, vänder hela den här ut och in och sen klipper upp den. Men då vet inte jag riktigt hur jag ska alltså få kanterna på alla att bli fina. Så jag tänker att jag klipper upp dem först, syr igen ena sidan och sen vänder dem. Den sidan som då inte är igen syd får liksom vara inuti tröjan sen när jag ska sy fast dem, så syns den ändå inte. Det känns som det är ett mycket bättre sätt. I don't know. Men i alla fall, då skulle det vara 20 cm. Hur långt är det? Så jag tänker om jag lägger till 2 extra cm så är det ju utrymme till att sy och vända. Mm, det blir nog bra. 22, så klipper jag. Så att här är ett band. Och så använder jag den som mall till de andra bitarna som jag ska klippa. Min linjal är inte tillräckligt lång. Den är 20 cm. Så jag tror det är lättare att bara använda den som mall. Men jag kommer behöva sy fler såna här av kanterna från filten. För att den här ena kommer inte räcka till alla. Dock kommer jag inte ihåg hur många det var jag behövde. Det ska jag dubbelkolla. Alltså klockan är nästan 10. Jag brukar ligga i sängen nu. Men jag vill så gärna göra färdigt den. Okej, den var för kort. Jag ska dubbelkolla här borta hur många det var jag behövde. Vi ska se. 4 på varje sida, så 8 stycken. Okej, det var inte så himla många faktiskt. Kändes som det var mycket fler. Hur många har jag? 2, 4, 5. Så jag behöver göra en till sån rad. Så har jag. Alltså jag tror faktiskt inte jag kommer kunna bli färdig med den här idag. För att det är ändå ganska mycket kvar som ska göras. Och typ bara alla de här små banden kommer ju ta ganska lång tid att så här vända dem ut och in och så. Och jag vill duscha innan jag går och lägger mig. Och det vill jag heller inte göra för sent.
Jag vill inte störa grannarna. Men vi får se hur långt jag kommer här med detta. Jag hade hunnit färdigt om jag hade kunnat starta på projektet lite tidigare idag. Men det tog lite tid att tvätta allting och torka och sådär. Sex. Sju. Åtta. Behöver inte göra fler. Så skönt att den här sista räckte. Så att jag slapp sy fler av de här små grejerna. Var är min mobil? Vad är klockan? 21:52. Vad trött jag är. Ska vi testa att göra en? Vi testar att göra ett band och se hur det blir. Och så efter det så får jag nog faktiskt stänga ihop den här lilla butiken. Sebbe ska snart gå och lägga sig också. Så då kan jag heller inte sitta och hålla på med den här, för det här låter ganska mycket. Här har vi bandet. Så här på ena sidan ska jag bara sy raksöm rakt över. Så långt ut på kanten som jag bara kan. Och sen ska vi vända den ut och in. Vi testar att göra så. Blev det bra? Jag vet inte. Alltså hon gjorde någonting med en klämma. Men jag kan liksom inte göra på det sättet, för att jag har ju suttit ihop min sida där. Så jag, gud, hur ska jag lösa det här? Jag vet inte riktigt. How to. Känns som jag behöver typ sy igen den här lite hårdare, annars kommer den här gå upp. Vänder jag den här och står in lättast. Jag typ använda någon penna, den är lite tjock. Oh my god. Kan jag typ ändå kanske försöka göra så som hon gjorde. Hon så klippte ett litet jack. Klämman. Och sen körde den igenom. Men jag kan ju inte få ut klämman då. Hur gör man det här på ett bra sätt? Jag försöker bara så här, försöker putta in en del av tyget kanske med klämman, jag vet inte. Alltså jag får typ bara så här, försöka putta ner det så att det vänder sig ut och in med efterhand typ. Ha, nu. Men den sidan har ju gått sönder. Annars funkar det ju det sättet, men den sidan gick sönder. Jag behöver typ sy igen den lite bättre. Jag vet inte om jag ska köra typ zigzag istället flera gånger bara på kanten. Så att den typ inte alls kan gå upp oavsett vad som händer. Okej, då ska vi se. Då testar vi detta istället. Så om det här funkar. Jag vet inte riktigt hur jag ska försöka förklara hur jag gör det. Men jag bara typ såhär trycker igenom. Så att den såhär viker sig. Så att den successivt vänder på sig typ. Nu håller vi tummarna att den här metoden funkar utan att den går sönder. Åh, fuck. Då öppnade den sig ett ställe. Alltså jag kanske bara får göra så att jag får ta ett annat tyg som är vitt bara. Och alltså göra dem bredare så att det är liksom lättare att få igenom det. Så att jag, ja, lättare kan vända dem ut och in. Och så får jag lite bredare band. Så får liksom banden bara vara av ett annat tyg. För alltså det här kommer inte gå. De är typ alldeles för smala. Alltså det går liksom inte att vända på bandet utan att ta sönder dem. Och det här tyget är väldigt känsligt också. Det är lätt att ta sönder det. Så tror jag får göra så. För jag har någon annan liksom helt vitt tyg här som jag får ta. Och så klipper jag typ lite tjockare. Ja, men så som hon gjorde i videon. Och så försöker jag på det sättet istället. För jag har verkligen inte mer tyg jag kan ta av det här tyget. Det funkar inte. Så får jag göra så istället. Så alltså, jag tror inte man kommer tänka på att banden är gjorda av ett annat tyg. Så länge det är vitt liksom, så tror jag inte det är någonting man lägger märke till direkt. Så tror jag att det blir mycket bättre. Så kan jag få det här att
faktiskt bli bra. Men det är tråkigt att jag inte kunde bli färdig idag. Men jag tänker att jag fortsätter att sy på den här blusen i nästa vlogg. Så jag tar paus nu här för mig i verkligheten i en dag. För jag behöver redigera och sen så ska jag vlogga dagen efter. Och då fortsätter vi. Så att ni får se i nästa vlogg som ni ser, så får ni se fortsättningen på blusen. Jag hoppas att ni har tyckt om videon i alla fall, även fast jag inte blir färdig. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då! Glöm inte att prenumerera så du inte missar när jag är färdig med blusen. Hej!